Hej och välkommen till den här yogaklassen som är inspirerad av Yoga Somatics. Så vi kommer utforska fri rörelse och de här övningarna är väldigt bra att göra när som helst, men framförallt på morgonen så tycker jag själv att de är väldigt sköna. Man sträcker ut ryggen och får ny energi till benen, höfterna, fötterna som ibland kan kännas lite tunga och stela på morgonen. Vi kommer komma in i några olika former som jag kommer visa först. Så har du gjort den här klassen flera gånger så kan du hoppa över några minuter sen. Men jag börjar som med att bara visa de formerna som vi kommer komma in i. Vi börjar i barnets form. Att sitta mot hälarna. Och jag kommer visa ett alternativ sen för dig som inte tycker att det är bekvämt i barnet. Och vi kommer ganska snabbt komma ut till svanen. Så sträcka ut ett ben och andra böjt. Man kan välja mellan en vilande svan eller lite mer aktiv svan. Det finns tid att utforska båda alternativen. Så den aktiva svanen så kan man höja upp överkroppen och hitta rörelse. Följa det som känns skönt. Långsamt öppna upp i höften på olika sätt. Varje sida till sida och hitta olika lägen som kommer ge olika stretch. Och det kommer också komma ett alternativ till den här formen. Det kan vara bra om man har ont i knät, så kan man hellre ta det andra alternativet för det är en ganska intensiv stretch. Vi kommer sedan komma upp till alla fyra, till kattens form. Katten, så rör vi oss fritt. Vi rör oss för huvudet, hela ryggraden och höfterna. Och efter en stund så kommer vi komma upp till nedåtgående hunden. Så vi kommer komma upp till hunden där vi låter kroppen röra sig på olika sätt. Det kommer komma olika förslag och förslaget är att ha en ganska aktiv hund. Få igång blodcirkulationen och arbeta med musklerna. Så ju mer man böjer på benen här, ju mer plats har man för ryggen, huvudet och axlarna att röra sig. Och vi kommer också ha möjligheten att gå från hunden till katten och tillbaka flera gånger. Och du kommer också få tillfälle att praktisera hunden mot väggen som jag kommer visa snart. Det kan vara bra om man har ont i handlederna eller bara vill testa att använda väggen som stöd. Så nu följer alla alternativ. Så det första alternativet till barnet är apanasana. Eller knä mot bröst. Att ligga på rygg med knäna mot bröstet. Det kan vara ett bra alternativ. Och härifrån kan man komma till nålögats form istället för svanen. Det är mycket bättre om man har ont i knäna eller ont i fotlederna eller höften. Hunden mot väggen. Händerna mot väggen istället för golvet. Och fri rörelse i väggen. När du känner dig redo, hitta till din matta. Och hitta långsamt in i barnets form. Eller om du hellre vill, ligga på rygg och dra knäna mot bröstet. Nästa utandning. Slappna av i käken. Och låt magen bli mjuk. Känn jorden som stöd under dig.
Och låt händerna och armarna slappna av. Precis där de befinner sig, där de är bekväma. Och känn dina fötter. Bara vila. Känn hur en inandning mjukt sveper in. Fyller kroppen med luft. Sveper ut. Och du kan sjunka lite djupare ner mot jorden. Följ rytmen av din naturliga andning med din uppmärksamhet. Mjukt börja vaja kroppen sida till sida, bredda lite mellan knäna. Börja rulla lite grann på huvudet, känn hur du väcker ryggen. Och du kan antingen ta dig upp till alla fyra eller härifrån låta ett ben bara glida ut. Om det känns bekvämt för att komma till svanen. Om du ligger på rygg så kommer du till nålögats form istället. Och det kan ta en stund att hitta in i någonting som känns bekvämt. Kanske hittar du direkt in i något skönt och vill ligga kvar och vila vid golvet. Men det finns också möjlighet att låta överkroppen komma upp. Låta ansiktet känna rörelsen, temperaturen i rummet. Låt axlarna mjukt röra sig. Höften kan vaja sida till sida. Du kan också vaja hela vägen ner mot att luta hela kroppen mot golvet. Du kan stanna en lång stund på ena sidan. Eller nu finns tillfälle att känna in svanen på andra sidan. Sovande svanen. Eller lite mer rörelse. Följ det som känns skönt i din kropp. Lyssna till det som ger stretch och sköna sensationer i höften. Känn nu andetaget mjukt, sveper in, fyller hela kroppen med luft och sveper ut. Andas djupt och lugnt. Och du stannar precis så länge du vill, svanen, tills din kropp säger att det räcker. Och då är inbjudan att komma mot alla fyra och kattens form. Du kan börja med att låta ryggen vaja sida till sida. Känn hur huvudet har fri rymd runt om sig. Hur svanskotan kan leka längst bak. Känn in hela din rygg. Du kan stanna i katten en mycket längre stund. Eller testa att komma upp mot hunden. Du kan när som helst komma tillbaka mot katten. Och i hunden så är inbjudan att leka dig runt. Klättra runt på mattan. Testa olika avstånd mellan händerna och fötterna. Böja mycket på knäna. Sträcka ut dem igen.
skaka på huvudet, runda ryggen, svanka. Många olika sätt att röra sig. Öppna upp baksidan av benen. Kom ihåg att alltid kan sätta ner knäna, komma till katten. Och också att barnet alltid är tillgängligt när du vill vila. Och för dig som vill kan det vara bra att komma ner till katten och sen mjukt komma upp mot hunden igen. Inbjudan att testa trebent hund, att lyfta en fot eller ett ben. Så att du har bara tre kontaktpunkter i jorden. Känna hur det känns för din balans. Sätta i foten, lyfta andra mjukt. Känn hur dina muskler arbetar, hur ditt andetag kanske ökar. Hunden är en aktiv och lekfull form. Låt ditt andetag följa med in i dina rörelser. Även om du använder musklerna i armarna, kanske mycket, om du befinner dig i hunden just nu. Så känn efter om det är möjligt att slappna av i käken. Låta ögonen bli mjuka. Om du fortsätter i din takt, i hunden, så länge som det känns bekvämt. Och sen inbjudan att komma tillbaka mot alla fyra. Återigen, komma tillbaka till katten. Där du befinner dig nu, låt andetaget svepa in, fylla lungorna med luft. Och svepa ut. Känner utandningen lämna din kropp och hur luften från utandningen sprider sig och löses upp i luften runt om ditt ansikte. Några minuter till så kommer vi leka mellan hunden och katten. Hitta fri rörelse för ryggraden. Leka. Utmana din balans och aktivera dina muskler. Du kan testa att skaka lite grann på huvudet. Om du befinner dig i hunden. Och låta sätet skaka lite grann. Tänk dig att du viftar på en hundsvans. Du kan också leka med din balans genom att lyfta ena handen. Sätta i den och lyfta andra. Det kan vara stora eller små rörelser. Långsamma eller lite snabbare takt. Och från alla fyra eller från hunden så kommer vi mjukt ta oss ner på golvet. Så långsamt i din takt kommer du ner för att ligga på mage och vi kommer landa i kobran för dig som vill.
Men du kan också bara lägga dig ner och vila på mage direkt om du vill. Nu i kobran så har vi händerna i som stöd och kan mjukt lyfta över kroppen lite grann. Fötterna vilar i golvet. Du kan ha armbågarna i jorden som stöd och mjukt utforska en mjuk bakåtböjning där du får lov att röra huvudet, röra fötterna och benen. Slappna av i din käke och dina kinder. Och känn efter om det känns skönt att använda händerna och skjuta ifrån jorden så att du öppnar upp bröstet mer och blir en djupare bakåtböjning. Du kan när som helst sänka kroppen mer och mer mot jorden. Om du har rörelse kvar i kroppen som vill uttrycka sig så är du fri att följa det. Men inbjudan är att mjukt komma mot att vila. Efter den här rörelsen. Så att låta ena kinden komma ner mot jorden. Och ligga raklång på mage. Känna jorden under magen. Händerna och armarna. Bara hitta ett bekvämt läge. Och då låter kroppen känna att musklerna nu kan slappna av. Att du inte behöver använda musklerna för att hålla kroppen i den här formen. Kinden och magen mjuka mot jorden. Fötterna bakom dig blir tyngre och tyngre. Och utan att behöva förändra någonting så bara känn att du andas. Hur du andas in och lungorna fylls. Hur du andas ut och lungorna töms. Och låt andetaget mjukt svepa in. Och när du andas in kanske du kan känna hur magen mjukt spänns ut. Och nästan knuffar lite på jorden. Och jorden ger plats för din mage. Nästan som en mjuk grop där din mage får plats.
Och när du andas ut och magen smälter ihop igen, kan du tänka dig att jorden kommer upp som en liten osynlig kulle och möter magen. Låt uppmärksamheten följa rörelsen som andetaget skapar i din kropp. Nästa gång du andas ut, om du vill och behöver, så kan du släppa ut utandningen genom munnen. Låt dina fingrar och händer vila och känna jorden under sig. Du kan långsamt börja röra fingrarna och tårna. Och så småningom händerna och fötterna. Och det kommer ett tillfälle där du kommer kunna sätta händerna i jorden. Och börja gräva ner tårna i jorden. Så att du långsamt kan väcka ryggraden och benen och axlarna i din takt. Och inbjudan är att över de närmsta andetagen i din takt och kroppens tempo mjukt ta dig mot att ligga på sidan. Låt magen vara mjuk och andetaget flöda in i kroppen. Och så småningom från sidan så kommer du mjukt kunna använda ena handen som stöd och ta dig upp mot sittande. Känn in hur det känns att komma tillbaka till en upprätt ryggrad. Sittbenen längst ner, huvudet högst upp. Kanske behöver du sträcka på dig, gäspa, rulla lite på nacken och skulderbladen. Låt kroppen vänja sig vid sittande form. Låt käken vila och var magen var mjuk. Efter en stund, låt dina händer och fingrar hitta en bekväm plats där de kan vila en stund. En inbjudan att bara lägga märke till att du andas. Om du vill och behöver så kan du ta några mjuka andetag i Freedom Breath. Det är när vi mjukt andas in genom näsan. Och andas ut långsamt genom en lätt öppen mun med avslappnad käke. Och låt utandningen ta lång tid på sig och lämna kroppen.
Och låt utandningen skapa ny, fri rymd runt om ditt ansikte. Som en osynlig dimma som sveper ut. Börja lägga märke till takten av din naturliga andning igen efter en stund. Och för att tacka för yogastunden så kan du bara låta dina händer vila i ditt knä. Eller om det känns naturligt, låt dem komma i böneposition vid hjärtat. Känn hur bröstkorgen rör sig när du andas. Sitt gärna kvar en stund och vila. En möjlighet att sätta en intention för dagen om du gör den här klassen på morgonen. Bara känna in att du har skapat nytt utrymme i kroppen, ny energi, rörelseglädje. Och känna att du kan ta med dig nya energin och lugnet som du själv skapar. Bara genom att lyssna inåt, lägga märke till att du andas. När du känner att du vill gå vidare från din yogastund ut, börja din dag. Tacka dig själv för att du har tagit den här stunden och lyssnat inåt. Namaste.